Där. Ja, men då är vi... Då är vi klara för att köra lite game night, tänkte jag. Men som sagt, det är en minuts delay på streamen idag. Också. Så det här blir alltså sista game night innan vi går på vinter. Innan vi går på semester. I alla fall. Så att, ja. Så att, ja. Vad säger jag? Jag vet inte hur många som kommer att joina ikväll, men det blir väl några kanske. Det kommer med några nya. Inga nya grejer. Och idag vet jag att det ska fungera så att jag ska inte lägga någonting. Som förra gången. Och tack, det här är sista game night inför. Innan man går på helt på semester då. Japp, det hittar vi på en gång. Jag vill unranka nu. Bara för att se om det fungerar. Vi får se om det fungerar. Vänta. Jag såg inte att de bannade. Ah, jeez. Jag såg inte att de hade bannat den där jäkeln. Ibland märker man ingenting förutom när det är för sent. Inte nu då. Måste vara helt fokuserad. Den är det. Det är helt sjukt.
Længere. Nu ska det gå jävligt fort, ska jag säga. John är inne. Mycket snabbare. Fan, man är ensam kvar. Hur kan det gå? Det är frågan. Nej. Jag förlorade. Vi förlorade. Och de verkar inte använda snälla kommentarer heller. Att vi får se hur det går. Jag vill ligga under nu med 1-0. I matchen. Och se hur det går nästa runda. Runda nummer 2. Börjar komma här. Nice. Kom här. Vi har en på sajt. Hej då.
bådar inte gott. Det gick inte bra heller. Man kanske skulle ha tagit bort den där informationen om någon. Där vill man bort saker. Vad de var snabba där. Nu är det här går. Ensam, grannan, vad ska jag göra för någonting? Och han blir kastad, och han låg. Fan. Han lade jäkla fukten och fan. Nej. Rond 4. Och det står 3-0.
locate a bomb. Drone has located a bomb. Hello. Hello. Jo. Ja, men jag är fortfarande inne i Game Night. Det är Game Night kväll. Tio. Ja. Jo. Hej. Det gick inget bra det här inte. Nej. Jag tycker inte om. Kramp i magen. Inte bra. Jag kommer strax.
Men sagt, ja. Men sagt. Och då var man tillbaka. Jag får lämna dem för. Your mission is to locate and defuse a bomb. Rely on the whole team, not just your gear. Just don't forget the plan. Har du lyckats några gånger? Jävlar vad snäller uppe. Thank you.
5 seconds remaining. Locate the hostage.
Han är på D-disken. Bra, han kan klara det. Ja då. Dames. Vi får se hur det går. Ja, det är först efter typ 44 minuter.
til det først. Den er invisible i hvert fall. Jeg tror ändå att det är du som är... Japp. Vi får tänka en minut. Här är det så fallet med en minut egentligen. Väldigt kraftigt, han laddade om där. Jag vet, de skjuter inte. Tack The Amazing, tack och Kat för din raid på 8 stycken viewers. Hur många är du? Tjena Clutch och tjena Assassin. Och tjenare Sikon. Hoppas det är bra med alla i chatten. You
must locate and defuse a bomb. Ja, alle det har jeg nå. Jævla. Se här. Jäkla flash. Du är alldeles trött. Det lät inte bra.
bomb must be located and defused. Stay alert. Don't miss a thing. RED active. Sweeping perimeter. A bomb has been located. Move to its location and plant the defuser. Fan, det går inte bra. Vad händer? Entrar.
Avec toi, quel avant. Vad säger vi om nummer två? Det känns som att det är alltid de jag inte var. Jävlar, det där.
Så det går da. Og jeg står en mot den. Kan han slå i siste? Kan han få ta i siste? Nei. Rund 2 mislykkes. Det er rund nummer 3. Nej. Om vi tar roll där.
There you are. Femte ronde, fjerde ronde om vi vinner i hvert fall. Compromised. Plan accordingly.
Ça doit être grave. Secure the bombs. Thank you.
fuerte. Nå klikker. Drone to locate a bomb. Nå tar det. Nå matchen måste gå på toa. Jävligt kissnöd alltså. Protect the bombs.
action. Get a good look at them. Cam in position. Den ensam. Den är upp. Jag kommer strax. Jag går på toa. Tillbaka.
Jag ska vänta på Poundground lite hårdare den här gången. Har det gått bra? Förlorat mest. Jag har ju förlorat mest, så att... Inte varit deppig för det. Varit deppig för det, då... Går åt helvete, brukar man säga. En sak jag kommer upp när jag startar om streamen. Det är väldigt deppande. Igen. Håller på en annan stream som spelas i Stockholm Peng MH. De streamar 24-7 den här veckan. Okej. Okay. Jag kör en sån där orankad match igen. Olika spel med olika innehållsspel vidare. Okej. Jag har lämnat honom då.
Den försvann ju. Nu har vi snabbare i alla fall. Nu fick han räcka, men jag vet inte. Men bra. Upstairs, upstairs. Shisha lounge. Nej, och sista där. Stupid mate, please delete you and delete this game. Good fucking you.
Junge, du Hurensohn, gib mir Doki B. When you are bad with Dokubi, then I kill you. Insertion in 5 seconds. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Reloading!
tog mig där också. Play Doku be next time. Protect the bombs.
Stupid mate, don't kill the enemies while we're with the camera, stupid motherfucker. Inte lätt. Nej, inte. Och när det sitter in det också. Thank you.
Location insertion. Op 4 has yet to locate a bomb. Gör han. Be advised, Op 4 has located a bomb. Rook left of you. Drone to locate a bomb. Drone has located a bomb. Upstairs, upstairs. Insertion in 5 seconds.
Make it wrong. Yeah, way better. Exakt. Alltså din jävla idiot, sluta. Vad band för det där. Alibi, they're coming from your stairs. Deploying my stairs. Bunny active. Keep back! Let's look at them. Ready? Found a bomb.
5 seconds. Proceed to bomb location and defuse it. Operator remaining.
Jag har väl ingen öl då. Är det inte? Inte ens tanken på det. En vanlig, jag orkar inte. Jag kan spela online. Det är många fredagar nu. Och så sätts en Lilje om start, så att då får man ju tänka på att då slipper man den här jäkla delayen på en minut också.
Ja. Og så kommer inn i et egg. Nå har vi vann, men det gikk bra. Vi måste vänta på den här matchen då.
Vi får vänta här. Nu. Jag vill bara tänka på att det är realistiskt här. Yeah, from the fire. Got him. Is it a bra fan, eller? Vad gör han för någonting? Idiot! Ah, ja. Hängde han där? Hur han tänkte där. Okej. Ah, ja. Så den där. On the hostage. Enough waiting. Now we act. You always say that.
ändå något. Locate the hostage. Det gick för fort. En till på varannan sekund.
Blir det ju match när klockan är på 55 år. Jupp. Men tack för din follow och Jastrestix. Tack för din follow. Blir det ingenting.
Nej, vad säger vi? Är game night över, eller? Jag vet inte. Men som sagt, genetan över för i år är tillbaka, vad heter det, nästa år, nere, tänker jag. Så att, det var så bra under tiden, då ska jag starta om streamen. Då säger jag hej så länge.